Hur ser din framtidsbild ut? Hur tänker du dig din framtid? Hej och välkomna. Idag är det söndag. Lingonen är fortfarande väldigt goda. Jag tänkte prata lite idag om framtiden. Jag tänkte lite på vägen hit, vad är det för samhälle som jag vill ha i framtiden? Så tänkte jag på det samhälle vi har nu. Och allt fint och positivt som finns. Ska vi riva ner hela den strukturen och bygga något nytt från grunden? Jag tänker att man ska bevara det som är positivt i samhället, i världen. Men jag tycker inte, eller jag vill inte att min rikedom ska komma ifrån andras fattigdom. Vilket är en förutsättning för mitt liv och det liv vi lever i Sverige. Jag tycker inte det är hållbart, för att använda ett ord från Agenda 2030. Och hur bygger man då ett samhälle och bevarar det som är bra och ta bort de korrupta strukturerna? En sak tycker jag är säkert, och det är att FN har visat i och med deras Agenda 2030 att de ska inte forma världen framöver. Det är något jag är säker på. Och frågan är om vi ens ska ha en världskoalition eller en världsregering. Ska vi det? Jag kan bara återkoppla till hur jag själv känner att... Eller så här. All lyx vi har, flygande bilar och chicken McNuggets från en knapptryckning, tycker inte jag är värt någonting om vi blir ensamma och inte känner någon framtidstro. Då är det helt meningslöst. I sånt fall så kan man lika gärna bo i skogen. Och då tänker jag att om det finns ett sätt att bevara allt bra vi har i samhället och utveckla det. Som jag menar, det finns ju en struktur för utbildning och vård och vetenskap. Allting finns ju. Det är bara att den har blivit kidnappad av politiska ideologier. Vi kan ju strukturera om den, men det ska inte ske från FN eller från EU, utan det ska ske från
från oss själva genom diskussioner i små grupper. Små nätverk ska det utgå ifrån, tycker jag. Jag tycker inte att forskare ska forska utifrån vad de får försörjning ifrån. De får inte anslag för sin forskning om de forskar om är klimathotet påhittat för att kontrollera befolkningen. Det får inte de anslag för. Jag tycker inte att någon ska bestämma vad forskare får anslag för. Vi måste tillbaka till ett oberoende i hela myndighets-Sverige och hela världen. Kan riksdagen räddas då? Jag vet inte. Det enda som kan räddas är väl vi själva, om vi räddar oss själva tillsammans. Eller rädda, det går väl ingen nöd på oss. Inte materiellt i alla fall. Men var vi befinner oss nu 2022, det är inte vad jag hade tänkt mig när jag var 10 år och sprang runt här på klipporna. Jag såg en helt annan värld framför mig då. Ja, som sagt, jag har ingen lösning på hur det här ska se ut. Det är bara mina funderingar. Men jag tycker det är viktigt att tänka på det här. För att nu är det global ekonomisk kris. Hela systemet är på fallrepet och totalt skuldmättat. Och då är det ju vårat ansvar, eller om du kan ju skita i det här också, men jag ser det som ett ansvar för att jag vill att världen ska bli så underbar som den är, som vi ser här. Så tycker jag att det är en skyldighet att tänka på de här frågorna. För att om vi inte tar den här chansen, då kommer ju de här galningarna ta den. Vilka de nu är. Men FN kommer ganska högt upp på min lista. En annan intressant sak med den här Agenda 2030, det är att den är utformad på ett sätt som gör att det är ekonomiskt fördelaktigt för medborgare och företagare att vara en del av den. Så att samtidigt då som de gör en god gärning så tjänar de på det ekonomiskt. Då kanske man borde misstänka att någonting inte riktigt stämmer med en sån agenda. Vad är det man säger? När något är för bra för att vara sant, så är det ofta för bra för att vara sant. Jag har inte kollat så mycket nyheter idag, men jag tyckte det var väldigt underhållande att se att SVT har en stänkare om att Sverige är mål för vapensmuggling. Det är jättemycket vapen som smugglas in till Sverige. Och det är ett stort problem. Inte ett ord om hur mycket vapen som
exporteras och smugglas ut från Sverige. Jag menar, jag vill gärna ha en mobiltelefon. Jag vill gärna ha en dator. Jag vill gärna ha ett internet. Men om jag skulle få välja mellan att sitta helt isolerad, ensam med världens snabbaste internet och världens lyxigaste telefon, eller om jag skulle umgås med andra människor och skapa någonting tillsammans, då skulle jag alla dagar i veckan välja det senare. Det vore kul att höra vad ett barn sa om de här sakerna. Fråga era barn som inte har blivit för förstörda av skolsystemet och agendaarbetena hur de ser på de här frågorna. Det tycker jag skulle vara jättespännande. Då måste de vara väldigt unga. Även förskolan ingår ju i det här utbildningssystemet. Man får inte säga dagis utan man ska säga förskola. Som en del av en introduktion till indoktrineringen. För att alla ska tycka likadant. Vad tycker djuren? Vad vill de? De vill väl bara vara med sin husse och matte, va? Det är inte så. Vad vill fåglarna? Vill de bara existentialisera? Existentialisera runt i evigheten. Jag hade en diskussion på vägen hit på SMS med en person som kom fram till att satanismen fanns i världen och att man kunde förklara ondskan med satanism. Ja, det kanske man kan. Men då tror jag att satanismen är uppfunnen för att rättfärdiga omoraliskt beteende. Alltså, jag vill avsluta där jag började. Huvudfrågan handlar om: ska våran rikedom byggas på andras fattigdom? Det tycker jag är grundfrågeställningen i det här. Ha en trevlig söndag. Tack för att du tittade. Stötta kanalen. Swish 0735 30 95 07 eller paypal.me/Martin Stensö.